Eftersom jag är relativt ny inom skolan så är jag väl mest bekant genom utbildningen egentligen. En del av utbildningen handlade om entreprenörskap och hur skolan utvecklas i den riktningen. En stor del av utbildningen igen då var inriktad mot hållbar utveckling. Vi pratade om de 3 delarna och hur vi skulle förhålla oss till det i skolan. En stor del var hur vi undervisar utan att sätta skräck i eleverna. Och där får man ju tänka till, tänker jag som lärare, så att man inte pratar som sagt om farorna utan tar upp möjligheterna och vad vi kan förändra. Jag tror att det kanske skapar ett driv hos eleverna och att de får lite självkänsla. Och jag tänker mig att för att få kreativa människor i samhället så är det viktigt att vi jobbar med att visa på lösningar eller att visa att de kan hitta lösningarna på problem. Jag och kollegorna har redan nu under utbildningen suttit och spånat fram massa tematiska arbeten. Och vi tänker att vi ska starta upp arbeten som sträcker sig över terminer och läsår utöver små projekt under tiden. För att i skolans värld så är det lätt att periodvis kan det vara att man är ont om lärare, de kan vara sjuka, det kan vara saker som gör att man liksom behöver gå ifrån en planering. Och då tänker vi att om vi startar upp projekt som sträcker sig över tid så kommer vi inte ifrån våra hållbara sätt att tänka, utan det finns med genom hela skolgången. Så vi liksom försöker se till att vi inte ska tappa bort oss under vägen. Så vi startar upp ett projekt. Vi tänker odla är ju en sak. Vi tänker skapa ett eget ekosystem. Vi funderar nu hur vi ska få in lite större glasburkar så vi kan skapa de där ekosystemen. Så att vi har väldigt mycket det redan nu. Ja. Så jag tror att det kommer bli riktigt bra. Min tanke är att det kommer underlätta. Vi säger att du är ny lärare framförallt, så kommer du behöver inte sitta och kanske småplanera vecka för vecka, utan du kan lägga en lång planering när du tänker tema. Jobbar du med hållbar utveckling och vi säger odling, liksom att du kan ha det en vecka och sen kan du gå vidare. Du kan använda närområdet, du kan gå ut i skogen och titta liksom hur det växer där. Och jag tror att det underlättar planeringen framförallt. När du har ett arbete som sträcker sig, alltså oändligt egentligen. Du kommer fortsätta jobba med det hela tiden. Så att du behöver inte liksom fokusera område för område. Och vi tänker jobba ämnesövergripande, så vi tänker SO, NO, bild framförallt kommer vara områden där vi samarbetar väldigt tätt. Och det underlättar för alla på en skola. Och är man få lärare, som det ser ut idag, så samarbetet kommer bli bättre. Och där tror jag vi gynnas jättemycket. Ett förhållningssätt, ja, att det blir en kultur i skolan. Att man tänker liksom på att allt vi gör kan ha ett sammanhang och inte bara plocka delar hela tiden ur böcker eller så. Mer hållbarhet än entreprenöriellt. Liksom, vi har jobbat mycket miljötänk och vad kan vi återvinna och vad kan vi liksom ta vara på av allt egentligen. Och vi har jobbat ganska mycket på skolan med hållbarhet och miljötänk och sopsortering och sånt. Jag lämnade en 3 förra året som var väldigt, de hämtade sopor och de letade pant och de gick i liksom dikeskanterna på våren, och så vi hade jättemycket sånt och vi odlade också super mycket. Jag tror ju att de skulle gynnas jättemycket av att koppla in omvärlden. Att de får liksom mer från företag och det här så här jobbar vi. Hur tänker ni? Kan ni utveckla? Kan ni hjälpa till?
kan vi göra någonting tillsammans? Det tror jag barnen skulle gynnas jättemycket av, för att liksom få känna att men vi är viktiga, våra idéer tas tillvara på och de liksom, ja. Då jobbar vi jättemycket värdegrund och jättemycket liksom ihop med grupperna. Men jag tror att vi efter den här utbildningen så har vi jättemycket tankar och idéer på lektionsupplägg och teman som vi vill liksom få in i det här entreprenöriella tänket. För där har vi kanske varit lite dåliga de senaste åren på.